har fått en intressant uppgift och det är att läsa några tweets från Lorenz Tovatt och reagera på dem. Så spänn på er säkerhetsbältena. Haha, det är så kul med kärnkraftshögermän som låtsas att vi i MP motarbetar kärnkraft, citat, i smyg, slutcitat, för att sen skylla på marknaden. Löjligt. Jag tar hemskt gärna cred för nedlagd kärnkraft. Utan MP hade nog flera av de nedstängda reaktorerna rullat vidare. Ja, då tackar väl Lorenz Tovatt för att han talar sanning här då. Det var ju en väldigt stor diskussion här om att nej, det var ju marknaden som stängde ner kärnkraften. Det vill säga, ja, vi tokhöjde den särskilda straffskatten på kärnkraft och vi sa att vi gjorde det för att det skulle bli olönsamt. Men nej, det var marknaden som stängde ner det hela. Och sen kommer då Lorenz Tovatt och punkterar sitt eget partis argumentation offentligt och ordentligt. Nu ska jag läsa några fler. Men snälla ni, om ni vill reagera på det hela, sätt nu inte igång och skriv en massa taskiga kommentarer till den stackars Lorentz här, utan nu ska vi hålla en sober och saklig ton. Vi går vidare, och nu har vi grävt riktigt i arkeologin här, 8 april 2019. Märklig okunskap från Kristersson i Aktuellt, att kärnkraft generellt är lönsam. Helt fel. Ringhals 1-2 stängas på marknadsmässiga grunder, ja det står faktiskt så. Ny kärnkraft uteslutet ur ekonomiskt perspektiv, det är fakta. Och då kan jag berätta att i Finland byggde man ju en reaktor som blev ganska häftigt försenad och blev fördyrad. För övrigt, det drabbade inte finnarna. Det råkar vara så att en medarbetare till mig som skrev kontraktet för det bygget, Eropatraka heter han för övrigt, och det står mellan raderna i det kontraktet att nåjo, om det händer något får Frankrike betala. Så att det blev en dålig affär för Frankrike, men våra finska vänner har fått en ganska bra affär. Och nu när anläggningen är igång så kan man betala av hela bygget på en 5-6 år på grund av de höga elpriser vi har i Europa på grund av Lorenz Tovatts partikamraters politik. Så att de har lyckats göra ny kärnkraft lönsamt i Europa. Vi kommer till 11 januari 2020. Vad hemskt det blev när Ringhals stängde. Chockhöjt elpris, elbrist, lamporna slocknade, industrin stängde ner, systemkollaps, krispanikskräck. Precis som M sa att det skulle bli, utropstecken. Ja, det här var ju tänkt att vara ironi, därför att när man väl stängde ner de här anläggningarna så höjdes inte priset över en natt. Men större delen av det Lorenz Tovatt beskriver här, så blev det ju. Fast det dröjde något år ungefär innan det hela kom på banan. Ja, det är lite jobbigt det här att vara ironisk. Ibland så blir ju verkligheten precis som man hade tänkt sig. Nu tar vi något riktigt färskt här. 9 augusti 2023. Jag trodde han hade lämnat politiken, men uppenbarligen inte då. Börjar bli trött på att förklara detta, men, kolon. Kärnkraftens komparativa nackdel. Parentes, kan man ens säga så? Ah ja, ni fattar. Slut parentes. Är just att den är dålig på att regleras upp och ner, till skillnad mot vattenkraften. Därför kommer den elda för kråkorna och gå minus stor del av tiden. Det senaste halvåret så har kärnkraften i Sverige faktiskt reglerat. De har följt behoven, de har reglerat upp och reglerat ner. Det har liksom varit en myt under lång tid och jag är inte helt oskyldig jag heller. Jag har också framhållit att kärnkraften mår bäst av att gå full fart dygnet runt, året runt, och så är det. Men det betyder inte att det inte går, utan det går i kärnkraftverk att dra ner effekten och dra upp effekten på olika sätt och vis beroende på om man ska göra kort tid eller lång tid. Frankrike har gjort så under mycket lång tid, för de har så mycket kärnkraft så att de måste också ta årsvariationerna genom att de stänger ner något kärnkraftverk eller kör ner till lägre effekt. Så tekniskt sett går det alldeles utmärkt, men ekonomiskt har det inte varit en hit förrän nu. Men nu är vi i situationen att vi har byggt så mycket vindkraft så produktionen går upp och ner hejvilt. Så nu är det faktiskt lönsamt även för kärnkraften att höja och sänka effekten i motfas mot vindkraften. Ursäkta om jag blir lite teknisk här, men nu är vi i situationen att vi har så mycket vindkraft i Sverige att om den går för fullt och sen mojnar vinden, då kan vi tappa effekt motsvarande hela den svenska kärnkraftsflottan. Och vi är nu i situationen, och det här inträffar alltså lite nu och då, det är inte sällsynt, inte varje dag, men inte sällsynt heller. Och vi är i den situationen att den svenska vattenkraften klarar inte av att när vindkraften går från full fart till
till noll eller motsatsen. Så att vi är idag i situationen att det räcker inte med vattenkraften. Även kärnkraften behövs för att balansera upp den där elproduktionen som Lorentz Tovatts partivänner är så förtjust i. Svängmassa kan skapas på flera olika sätt. Syntetiskt i vind eller genom teknik som installeras i nätet. Dock enig om att det behovet kommer att öka. Ja, det hade han alldeles rätt i, den gode Lorentz, vad det gäller att behovet skulle öka. Bara för att ge siffror på det hela. För 5 år sedan så behövde Svenska kraften att lägga 1 miljard om året på att balansera elnätet. För ett par år sedan var det 6 miljarder. I år pekar allt mot att vi kommer att hamna på kanske 20 miljarder. En 20-dubbling av kostnaden för att balansera elnätet. Och det är sånt här som Lorentz då är ute efter. Svängmassa som saknas i systemet. Det är en av effekterna. Inte hela, men en viktig del av det hela. Så ja, det behovet har ökat eftersom politiken har gjort det Lorentz Tovatt har förespråkat. Det vill säga byggt en massa vindkraft. Notera förresten att de här kostnaderna är så höga. Så att på 4 år kommer man upp i 80 miljarder svenska kronor. Det är ungefär vad det kostar att bygga ett nytt kärnkraftverk. Och gör man det, ja då minskar behovet av den här balanseringarna. Så att om vi lägger de pengarna på att bygga ett nytt kärnkraftverk, ja då sparar vi igen det på de här stabiliseringskostnaderna permanent därefter. Ett litet tips till beslutsfattare. Än så länge har väl högern lyckats ganska bra med sina charader att kärnkraft skulle vara klimatpolitik. Men frågan är hur lyckat är i längden. Elöverskottet är som bekant rekordstort redan och det växer. 2023 kommer det vara nästan lika stort som all svensk kärnkraft. Det är ju spännande att den här kom då 8 september 2021. Då hade elpriset i Europa börjat öka sedan några veckor tillbaka. Först svagt och sen mer och sen ännu mer och ännu mera. Och bara 3 månader efter att det här skrevs så hade det svenska elpriset femdubblats jämfört med vad det var året innan. Så att det där med elöverskott och liknande, det kan man ju diskutera hur stort det var. Och det är väl ingen idag som säger att vi har ett jättestort elöverskott i Europa. Vi har höga priser och väldigt volatila priser. Vet ju att energidebatten för länge sedan lämnat all logik, men skam den som ger sig. Sverige har inte elbrist, våra utmaningar ligger i annat. Ja, här får jag väl ge Lorentz Tovatt rätt. Energidebatten har lämnat all logik. Och han har ju alldeles rätt i att skam den som ger sig, det vill säga han fortsätter att framhärda de mest konstiga saker här. Om du sätter en plastpåse över huvudet och drar till silvertejp runt om så att du inte kan andas i 10 minuter, då dör du. Sett över ett helår har du tillräckligt mycket syre för så att det räcker till. Men under de där 10 minuterna, det faktum att du inte hade något syre, det gjorde att du dog. Det är inte riktigt lika drastiskt när det gäller el, men det är snarlikt. Det faktum att du har för mycket el vid vissa tillfällen och väldigt mycket för lite vid andra. Du kan ju fortfarande ha en brist vid vissa tidpunkter, till exempel mitt i vintern, även om du på årsbasis har tillräckligt mycket. Men det är ungefär lika intelligent som att säga att om man står med en fot i en ishink och andra foten på en stekplatta så har man i genomsnitt ganska skönt.